gotta have my friend. Vi filmar det eller? Ja. Vi ligger under. Vi var bättre oss i första halvlek, men vi kommer så jävla starkt. Vi har dem hela andra och så kommer skägget in i två assist. Ja visst. Vinner! Hey! Spöket fortsätter! Ja visst, det är fan underbart. Ja, det är fantastiskt. Jävla vilken insats alltså. Det är helt magiskt. Vi har som sagt viktiga spelare avstängda, även coachen avstängd. Ja, vi gör ett fantastiskt jobb tillsammans. Vi tycker att vi kliver fram, alla ledare, allihopa. Vi sa det, vi ska fan inte förlora den här matchen. Den här ska vi bara vinna. Vi ska fortsätta på den positiva trenden vi har haft varje derbymatch. Och det tycker jag killarna visar en fantastisk hjärta idag. Och det är ju så jäkla värda. Ja, verkligen. Underbart att få en sån här vändning igen. Ja, verkligen. Vi har spelat tre kryssmatcher. Det känns som att nu var det dags för en seger och vi kommer underläge, men vi jobbar in. Vi är alltid underläge mot Djurgården. De gör alltid 1-0, vi vänder jämnt.